Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Daydream Forgotten Sorrow. Vi ska idag, förmodar jag, hoppa ner hitåt. Får se, Mordebära, okej, det gick bra. Jag trodde jag skulle glida, men det gjorde, där fick jag glida. Okej, kran. Här har vi sett tidigare, hänger den, all right. Ah, all right. Det var en sån mackapär. Jag är som själv nu. Jag har ju inte min nya vän eller min äldste vän. Björne. Aha, jag fattar. Jag ska hoppa hit. Och så ska jag hänga den här. Så ja. Jag tar mig ner här. Oj. Och slime! Ja, kom igen. Är det den här äckelpäckelhanden? Kanske. Lite fränt var den då. Kan jag styra? Jo, jag kan styra. Men nej, kanske inte riktigt. Okej. Okay. Nu får man sticka i rumpan. Okej, okay, nu är det återigen väldigt mycket Little Nightmares. Det här känns jätte... Det är mycket Little Nightmares. Sån här DLC:n med den här häxan som var i... Okej. Okay. Vad ska jag göra? Hur ska jag få den här att flytta sig? Jag kommer dö nu. What? Kan man dyka? Driver du med mig? Okej, okay, vad gör med här då? Det är ballonger här. Ska jag ta tag i ballongerna eller? Hur mycket luft har jag? En tårta. Det är kalas här. Men det är någonting med ballongerna. Vad gör jag då? Ska jag ta en fisk eller? Jag hänger inte riktigt med på vad jag ska göra här. Ska jag ta tårtan? Är det någonting här som jag kan ta? Är det någonting hitåt då? Det här var jättekonstigt. Det är som att det lyser lite grann här. Alltså på riktigt, vad är det jag ska göra? Eller kan jag bara hoppa upp här? Driver det med mig? Så det var inget speciellt man skulle göra där. På riktigt. På riktigt. Okej, okay, jag kan putta den där hit. Ah, ja. Så hoppar vi upp här. Och sen, hej. Det var alltså ingenting man skulle göra där nere. Det var bara att, ja, du kan dyka. Vilken konstig tavla. What? What? Jag hoppade in i tavlan. Okej, jag fattar. Jag ser exakt vad jag ska göra. Och så... Wow! Okej, jag förstår. Hoj! Och... Nej! Åh, skräp! Jag hoppade helt snett. Men innan jag går in i den där tavlan igen, det där var sjukt. Jag hade inte så mycket plats att gå till. Ah, ja. Jag fattar. Jag tror inte att man kan ta tag i den där. Nej, det är bara den här röda som man kan ta tag i. Då ska jag vara väldigt, väldigt snabb bollen nu. Snabb på bollen. Tavlan håller på brinna upp. Det är helt... Alltså det här tycker jag var jättegott. Upp på den. Och sen så kommer den där fram. Och sen så måste jag skynda mig. Hoj. Och hoj. Och hoj. Upp. Nej, jag fixar det. Vem är det som bränner... Nej!
Det är hit jag ska ta mig. Till den där. Aha. Nej! Eller? Jo. Okej, nu jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting. What? Nej. Där är hon. Nu fattar jag ännu mindre. Okej. Nej, jag ska inte jaga henne. Vad är det som händer? Okej. Jag förstår ingenting. Hörru. Jag vill ta mig igenom. Okej. Jag trodde jag skulle hämta någonting. Jag trodde att jag skulle hämta någonting bara för att... jag vet inte. Typ hämta någonting till henne. Oh! Okej, jag förstår. Den här ska jag ta. Kommer hon skjuta på röret nu så det går sönder eller? Ja, givetvis. Nej. Hinner jag? Jag hinner. Hon är galen. Du ska vara min vän. Nu är du min ovän. Vad händer om jag tar mig hit då? Kan jag ta den här? Nej. Aha, jag ska kanske hit upp. Ah, jag skulle hit. Nähä. Jo. Nej, okej. Okay. Det var faktiskt dit upp jag skulle. Men varför lyckades jag inte ta tag i det där då? Hej. Så. Var bara lite dålig på hoppa. Jaha, hon ställde någon möbel framför. Kom igen, Griffin. Lite nyfiken på snoka här. Nej, vi struntar där. Vi går vidare. Jag är nyfiken på att se vad som händer nu. Wow. Kom inte nära. Det jag visste. Ge mig den. Aldrig livet. Alltså vet hon någon? Hon måste ju veta någonting som jag inte vet. Okej. Okay. Det var verkligen så här, men ta den då. Du kommer ångra dig. Du förstår inte du förstår inte vilken dörr du kommer öppna. Vad du gett dig in på. Drar hon på sig masken nu? Ja. Nu gör man sig igen. Varför vill hon inte att jag ska öppna dörren? Okej. Okay. Ja, så den bara flyttade sig hit. Alltså kommer det komma... Ja. Ah. Det kommer väl komma någon så här typ sista boss eller någonting sånt. Vad kommer hända nu? Vad händer nu? Okej. Okay. Nu är det massa Little Nightmares-vibbar igen. Där har vi en... Någon kontakt eller någonting. Är någon som är här inne? Är det min kompis eller? Huka sig. Det här är konstigt. Varför hänger de här på väggarna? Very strange. Ja. Huka sig. Jag antar att jag ska... Nej, inte slida. Jag ska nå in hit. What? Var det nallen eller? Var det Burley? What? Oh wow! Nej. Okej, okay, vart ska jag ta vägen? Oh, jag ser vart jag ska ta vägen. Wow. Nej! Du ska inte kramas med slimet. Please. Griffin. Jesus Christ. Oh my god. Griffin. Griffin. Det måste jag vara det Burley jag fick där. Men sen blir allting bara knas.
Okej, nu skyndar vi oss härifrån. Oj. Spring för glatta livet. Okej. Var det inget mer? Eller? Wow. Vad är detta? Vad är detta? Okej, nu kommer det lite färg. Man blir lite så här lätt orolig när det bara är svartvitt. Nu kommer... Åh, där är Burly. Björne. Kom och rädda mig. Jag är din bästa vän. Alltså på något sätt så känns det som att nu är slutet är nära. Åh! Åh, kolla! Ja! Jag måste springa på alla de här. Vänta, vad hände där? Får jag någon... Får jag någonting? Vänta, okej. Men alltså... Var det där de sista? Jag trodde jag skulle få... Men tog han sig inte... Hängde han sig inte fast i den där, eller? Det där var väldigt, väldigt konstigt. Okej. Okay. Jag antar att jag ska springa på de här. För då öppnade sig blomman. Men är det bara för att blomman ska släppa ut en trollslända, kanske? Kan det vara en sån grej? Fast den gjorde inte det. Det kanske inte är en sån grej. Men det kändes ju ändå ganska... Okej, okay, jag kan hänga på den här. Eller var det så att de här... Jag tänkte inte ens på det. Kan det vara att de här rötterna, att de blev längre? Att de växte framåt? Don't know. Nobody knows. Nobody knows. Oh, wow! Coolt. Vad är det här lustiga huset? Alltså nu är det ju väldigt mycket tokigheter här. Very much. Very strange. Very strong. Right. Där är vi en sån där energikristall. Ska jag få tag på den? Nej, det fick jag inte. Jag ska bara gå in i ett läskigt badrum. Åh nej! Ja, jag visste det. Att det skulle komma något sånt här. Där har vi handen. Snälla, spring! Wow! Oh, wow. Åh, nej. Wow! Pulsen ökar. Till och med min. Jesus Christ. Bort. Håll på. Nej! Men han jag inte! Hur? Okej, jag hann. Vänta, Burly där. Burly. Han hjälper mig. Burly spöke. Men alltså, vad är det som händer? Alltså, hela det här spelet har tagit en jättekonstig vändning just nu. Väldigt konstig vändning. Allting blev bara väldigt, väldigt märkligt. Okej, en jättestor sån där. Fler kristaller. Tornet där som håller på att gå sönder eller krascha. Någon som läser en bok. Där är vi Burly igen. Spöket Burly. Skuggan. Vänta. Nu har jag skugga. Kan jag lyfta upp Burly? Eller skugg Burly? Jag vet inte. Okej. Okay. Vad är det här för statyetter? Ah, vänta. Nu. Jag tror att jag... Kan jag... Nähä. Okej.
En röd pil. Aha. Fattar. Så. Nu. Burley kunde inte ta tag i den. Nu kan han ta tag i den. Han ska ta tag i skuggan. Jag förstår. Jag förstår. Och ska jag hjälpa Burley kanske? Nej, han står bara och hejar där. Han hejar på mig. Kan skugga ta ett nej? Åh nej. Nu kommer ta Burley. Björne! Failar jag nu eller? Nej. Det där skulle hända. Just nu vet man inte riktigt vad som ska hända och vad som är fail. Wow. Vad är det där för någonting? Okej. Alltså allting är bara så himla märkligt just nu. Nej, snälla Griffin, please. Du behöver inte trilla ner. Kan vara jag som är lite fet på gröten och springer för fort. Men det är, jag är bara så himla nyfiken. Oj, där kom det massa ljus. Ska jag hålla mig till ljus? Nej, vänta. Hej. Okej. Okay. Där har vi Ups. Där är vi Burley. Gärna. Hoppar in i den här. Nu ska vi åka tåg. Eller spårvagn. Vart är jag på väg egentligen? De har så klet. Nej, åker jag mot handen? Vänd. Stanna den. Vänd om. Det här är helt fel håll. Åh, nej. Alltså, typ, stopp. What? Alltså det här var bara väldigt. Nej, titta inte i björne. Han räddade mig. Jag har tagit mig till fyren. Fyren som var målet. Sjukhus. Det här är fyren på tavlan. Är det Griffin som ligger där kanske? Är det jag som ligger där? Nej. Det kanske är någon annan. Det är någon annan. Nej, det är jag. Eller? Ah! Det måste vara Griffin när han är gammal. Eller? För det är ju... Eller så kan det vara hans pappa kanske. Antingen så är Griffin när han är gammal. Och där kommer döden. Det måste vara Griffins pappa. Han ger mig sin hand.
What? Alltså nej, hänger inte jag med. Det är... Ja, det måste vara Griffin. Den gamla mannen måste vara Griffin. Eller? Väldigt. No way. Det är slut. What? Alltså antingen så var det så att den där gamla mannen som låg där och ja men på liksom precis på gränsen mellan liv och död, att det var Griffin och han liksom hade någon sån där sista dröm innan döden skulle komma och hämta honom. Fast han valde inte att ta hand med döden, utan han valde att putta ner sig själv. Eller så var det, eller om det var Griffins pappa och det var någon form av avslut att få någon, ja, jag vet inte. Ingen aning. Men spelet är slut. Jesus, tillbaka till huvudmenyn, ja. Väldigt, väldigt väldigt konstigt slut faktiskt. Men ja, det är spelet är slut. Daydream Forgotten Sorrow. Det har faktiskt varit, jag tycker alltså generellt sett ett bra spel. Det är lite mycket sådär, inte mycket buggar, men vissa buggar. Det är ju helt klart värt ett spel för pengarna. Jag kommer inte ihåg vad det kostar, men det var inte speciellt dyrt. Och bra story faktiskt, även fast det blev även om det spårade ur lite innan här på slutet. Men det är som det. Jag tycker spelet var bra. Det som jag tycker var ganska intressant och det var att man hade slängt in så pass mycket referenser, liksom sublima referenser till Little Nightmares. Det, jag gillar det faktiskt. Specifikt från början och sen även mot slutet så var det en hel del referenser till Little Nightmares. Hur som helst, bra spel. Kan absolut rekommendera det. Så får vi hoppas att den här studien gör fler sådana här typer av spel. Men hur som helst, stort tack för att du har tittat och följt med till sista delen. Lämna gärna en tumme upp, skriv en kommentar vad du tycker om spelet och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det givetvis, så ses vi i ett helt nytt spel. Till nästa gång, jag som är pappan.